alltså Ned, den typen av metod med de här små flytande maskarna. Alltså den är så sjukt effektiv på fiskar som är sega, som inte riktigt, ja men helt apatiska. Det är någonting med det. Jag har sett det vid så många tillfällen nu hur du bara kan få fiskar att nappa. Det är helt sjukt. Så man behöver inte ett speciellt spö för det. Vi har finess Ned-spöna. De är liksom framtagna för det. Men bara att ha några Ned-maskar med de här platta skallarna i sin låda, så det är verkligen att rekommendera. För när de är lite sega, och nu vet vi ungefär, vi vet att det är fisk här. Och det är då man plockar fram det. Det är ingen sökarmetod liksom att hålla på börja dagen med. Men och kom ihåg det, alla som har de här flytande maskarna, de reagerar med vanliga jiggar, för de kommer smälta om man lägger dem i samma låda. Så ha Ned-maskarna i sina påsar de kommer med, eller i en separat låda.